Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. Så idag, som ni såg i titeln, så är det en liten current household. En familj som jag har börjat spela med. Och ni kommer nog känna igen en sim, vilket är Salim... Nu ska vi se, vad heter han efternamn? Vi har Salim Benali. Så storyn här är lite att vi har då Brielle och hennes dotter Kinsley, som bodde i liksom lägenheten bredvid. Salim bodde då i den här lägenheten, som du vet att han gör när man startar spela. De började umgås lite och Brielle och Salim började dejta. I mitt huvud så hade de bott här ett par år, du vet att de har lärt känna varandra. För jag spelar med... han fick precis en befordran. Okej, så de är hemma. Så att, vi ska se här, jag ska bara få in allihopa. Brielle gillar verkligen sitt kaffe, så att jag tänker att Salim kommer göra kaffe åt henne. Så i alla fall, så att de började umgås och de hittade sina gemensamma typ intressen i att båda är kreativa simmar. För som vi ser så, Salim har ju, han är bokmal, kreativ och lat. Och sen har vi Brielle som är, hon håller på och målar och sånt, så hon typ, så de kunde prata mycket om färg. Och vi har även lilla Kinsley som håller på och är författare. Hon jobbar lite extra som typ på typ så barnvakt och sånt. Så Salim i alla fall att han umgicks med den här familjen och verkligen typ så här gillade att liksom vara med dem. Han skrev mycket böcker, så att han brukade komma över hit och typ skriva sina böcker och sånt. Så efter ett tag när de har dejtat så valde de att liksom flytta tillsammans, för att Salim var här hela tiden. Han hade nyckel hit, han kom in, som sagt satt och skrev sina böcker. Och ja, så att den här familjen har jag spelat lite grann på. Min tanke är att Salim jobbar just nu som, han är skribent, men jag har ansökt att jag tänker att han kanske skulle typ så här. Min tanke hur jag byggt storyn är att, och hon bara tittar på henne när hon kommer in. Att han skulle vilja typ kanske typ så här, att typ lära ut om skrivning och sånt där typ på universitetet. Så min tanke är att han skulle typ så här utbilda sig till någon professor eller någonting. Det är lite det jag tänker. Och Salim och nu ska vi komma ihåg vad hon heter, Brielle. Jag tänker i mitt huvud typ så att de vill gärna ha en typ en framtid tillsammans, familj och sånt, men att de bor just nu i en väldigt typ så här, en liten lägenhet, eller man säger. De har vi har liksom Kinsley som har sitt rum, och sen så har de sitt rum där. Kolla, de har så fint foto där. Nej, så det här är bara ett sånt, typ så här, en familj som jag verkligen typ så här, tycker det är väldigt avslappnad och typ spela, bygger upp lite story och ja, jag vet inte. Typ, jag gillar bara typ så här på kvällen när de kommer hem från jobbet nu, så sätter de sig och kollar på typ någon film. Jag ska se om det kommit typ någon post. Okej, så det kan ha kommit. Vi får kolla sen. Han har fått sitt förhållande så att han kan skriva in sig på universitetet. Jag tänker att han kanske behåller sitt jobb. Han har 3 dagars semester. Jag får se lite hur jag gör med det, för min tanke är att han typ skulle ha kvar sitt jobb. Och samtidigt då utbilda sig typ, så att jag kan tänka mig att han skulle vara en professor. Man såg henne i spegeln, jag tänkte hur kom vi dit. Så att de sitter i alla fall och kollar, så här ser Brielle ut, så de sitter ofta och typ så här kollar filmer tillsammans och bara umgås, njuta av varandras sällskap, båda väldigt kreativa. Så att de har väldigt simpelt liv. Brielle fick sin dotter när hon var väldigt ung, eftersom att hon är både vuxna. Och sen så har Brielle då en tonårsdotter som i mitt huvud tänker att hon var väldigt ung. Kanske till och med tonåring när hon fick henne. Har ni igång musik samtidigt som kollar film? Så de, i alla fall, det här är typ hur deras kvällar ser ut. De jobbar typ lite samma tider. Och så har vi även då lilla Kinsley. Min tanke är att nu när de har börjat få in lite pengar, jag tänker att de sparar pengar till att kunna köpa ett hus. Tanken är kanske, så här har ni då Kinsley, hon ser ut. Min tanke är väl att de kanske kommer vilja ha ett hus. Typ. Jag har aldrig haft ett hus vid universitetet som är för vuxna. Man har ju ofta varit där och studerat. Jag tänker att vi kanske skulle ha ett hus där, om han då skulle jobba där.
Och det är nära för Kingsley när hon väl går på universitetet. Hon gillar ju att skriva böcker också. Precis som honom. Så att hon har ju fått en liten god relation med honom på grund av det. De kan bolla idéer och sånt. Hon, hennes pappa har inte funnits där överhuvudtaget. Så att hon har fått en ny lite fadersbild. Så att jag funderar på att om hon då kanske inte ska fortsätta som barnvakt, utan att hon okej, vänta, har du gjort dina läxa förresten? Kingsley är väldigt noga med att göra sina typ så här, sina läxor, och hon skriver mycket i dagbok och sånt. Du kanske ska även se om vi, jag brukar se till att de, jag brukar beställa hem mat, för att jag, lite, jag vet inte, jag gillar den här känslan med typ så att de är inte jätteduktiga på typ så att laga mat, utan i så fall är det Kingsley som försöker göra typ någon så här korv eller någonting, något simpelt, så alla kan komma hit och grab a little pizza och du dricker ditt kaffe. Så i alla fall, så min tanke är lite där, det är lite det målet har. Jag spelar just nu en livslängd av, för att jag vill verkligen njuta och bara få spela med familjen. Jag har inte fuskat någonting med pengar, utan jag placerar in dem. Sen har de fått, liksom, varje gång hon har fått befordran eller någonting, så har de kunnat köpa liksom lite små detaljer. Men jag hade verkligen velat hitta lite typ så här sött hus, eller bygga ett sött hus kanske, till dem i det kvarteret där universitetet är. Men jag tänker först och främst nu då så här att de har sagt, de har pratat om att typ skaffa barn, för att jag gjorde faktiskt att de gjorde att de frågar varandra om de vill skaffa barn. Brielle vill ha fler barn, och Salim är rätt öppen till tanken av barn. Han var inte jätte sådär att jag vill ha barn direkt. Utan att han var helt upp, liksom helt okej till det liksom. Så min tanke är typ att när de skaffat hus och sådär, så kanske de liksom kommer fundera på och ha den konversationen liksom, ifall de skulle liksom skaffa barn. Så okej, okay. Så jag tänker att vi efteråt ni kommer gå och lägga, för sig du behöver göra dina rapporter. Förbered dina rapporter, Salim går och lägger sig tidigt. Och jag försöker göra typ att Kingsley är den som typ så här mycket typ städar och försöker liksom sköta, för att eftersom att Brielle skaffade sig liksom, fick barn väldigt tidigt, och de är mer typ så här bästa vänner, och hon är inte jätte liksom kanske typ så här mammig på det sättet, typ att hon är ändå liksom hon har gjort sitt bästa, men att hon är fortfarande ett barnslig och så. Så i alla fall, jag vet inte varför de inte lägger till, kläderna läggs inte i den korgen, okej. Okay. Så Salim har gått och lagt sig i alla fall. Okej, vi ska se, vad är det för dag? Det är, okej, så fredag morgon. Är vi lediga från, det är kärleksdagen imorgon. Så jag vet inte om vi kanske har att de har skola imorgon. Ja, det har de, okej. Okay. Så min tanke är att, för att Brielle har, eller Kingsley menar, Kingsley har även jobbat lite extra på ett café, och då brukar Salim och Brielle följa med henne dit och typ sitta och dricka kaffe, prata typ idéer om böcker. Salim brukar även läsa böcker och sånt. Så att, så jag tänker liksom, det här är kanske inte en sån serie där vi kommer liksom ständigt regelbundet lägga upp videos, men jag kommer göra lite typ så update, lite current liksom, så här är de nu. Så därför jag liksom delar med mig lite av stories med liksom som jag tänker, vad liksom vad min plan är, säkert kan ändras eller hur som helst. Men så ja, jag hoppas bara liksom att jag kan tycka det är kul att bara sitta och prata med er och spela med er, och få era liksom typ så här åsikter om grejer. Så okej, du började verkligen med dina läxor väldigt sent. Vi kommer snabbspola lite. Okej, nu gick du och la dig. Okej, så att vi snabbspolar lite. Hon hamnar väldigt sent i säng idag. Jag brukar ha de här liksom rutinerna att de går och lägger sig vissa tider, och det här huset är kommer massa spaken. Jag försöker, liksom, brukar jag försöka typ ignorera dem. Okej, så jag äter lite pizza. Okej, hon småpratar med honom. Okej, men i alla fall. Så jag hoppas att ni kommer tycka att ni tycker det är kul att se lite vilka familjer faktiskt spelar på. För att
Jag har det få familjer som jag typ så verkligen trivs och spelar med. Och detta är nu en av dem. Förstör han precis min toalett. Ja. Så i alla fall. Så, nej, du behöver inte laga den. Så jag försöker göra såna här saker liksom, som typ att jag har en liten bild av den här familjen. Och jag försöker liksom hålla det liksom att om vissa tider, vem går upp och gör frukost? Vad gör de när de kommer från jobbet? De lagar inte de här grejerna själv, utan de ringer alltid liksom att, för de är inte händiga. Alltså, för att min tanke lite är det här att ofta när man spelar i en familj där man tröttnar, tror jag, är det när du gör allting med alla. Är min åsikt på alla, typ så att att liksom alla kan laga någonting och sådana saker. Så jag försöker liksom bara, liksom, de har sina detaljer av vad de liksom, alltså kom jättetrött. De har sina grejer som de är duktiga på och jag håller till det och vad de uppskattar. Även om typ både Salim och Kinsley skriver böcker, så är det väldigt olika, för att Salim skriver väldigt mycket manus. Det är där jag får honom att skriva, att han håller sig bara till manus. Jag tänker att min tanke är typ att han skriver manus, pjäser och vill liksom lära ut om det. Det är det han vill lära på universitetet, typ så här, just skriva manus. Hur du ska tänka och sådana saker. Medan Kinsley, hon har precis börjat skriva på sin första bok. Vilket var... Jag tror hon skriver en novell. Men min tanke är att hon sen kommer skriva typ någon serie av liksom något visst ämne. Okej, okay, så du kommer få vara lite trött idag. Men i alla fall, så även om de båda då liksom skriver böcker, så känns det väldigt olika, för att i mitt huvud bygger upp det annorlunda liksom. Vilket gör att jag typ kan uppskatta, jag skulle kunna ha flera simmar som håller på med typ samma grej, men liksom, så länge man typ tycker det är liksom, man bygger upp en liten story, man gör det, och det är det som gör det mycket unikt och mycket roligt, tycker jag i alla fall. Så i alla fall, så jag tänker att idag efter deras jobb och det, så kanske de ska åka förbi det kaféet som Kinsley brukar jobba på. Visst, de har pengar, men jag tänker att vi ska väcka Kinsley. Jag tänker att vi kommer nog kanske, Kinsley har varit typ så här barnvakt många år, men jag tänker att hon väljer att säga upp sig, för hon uppskattar mer att jobba på detta kaféet. Det är lite bättre betalt. Och att hon är rätt trött på att hon har liksom varit på de här banorna rätt länge nu. Så ta lite kaffe. Hade vi någon annan frukost? Säg, okej, okay, så hon såg upp sig. Okej, okay, vi ska se om vi har, okej, okay, vi har inte någon mer. Okej, okay, så att, hinner du kanske servera lite pannkakor innan du ska till skolan? Så Kinsley är alltså den som går upp ofta typ och gör frukost och sånt. Salim sitter och chattar med någon. Jag vet inte säkert om någon så här bokidé eller någonting. Men jag tänker att du kanske ska gå in och typ ta en dusch och sånt. Har du också jobb idag? Du jobbar om 2 timmar. Okej, okay, så alla har jobb. Så att efter jobbet och allting så kommer vi... Jag tror att det kommer vara när Kinsley kommer hem från skolan. Om hon inte är för trött. Så kommer antagligen... Jag tror inte vi kommer hinna göra kaffe eller hinna pannkakor. Så vi får göra att alla får ju ta sig någon sån här snabb måltid. Så ta någon sån här typ såna här. Okej, okay, så ska vi se. Inte massa. Gör en snabb måltid. Du kan ta lite yoghurt. Nej, så att när hon kommer hem från skolan, så tänker jag, är hon inte för trött, så kommer vi nog åka till ett café i alla fall. Så att vi får se. Så att kommer hon jobba lite grann och sånt. Så att släng i den där mackan, så måste du till din skola. Så hon är redan så här A-student. Så att det går väldigt lätt för henne. Men jag gör alltid så här, se till att hon kommer hem och gör sina läxor. Hon gör skolarbeten. Hon har till och med satt upp i sitt rum. Så har hon till och med placerat ut de vissa skolarbeten hon har gjort. Och jag försökte typ att... Jag har inte satt upp massa tavlor och sånt. Men jag tänker att Brielle ska typ måla lite tavlor och sånt. Men jag gjorde lite läshörna, litet skrivbord. Och som ni har sett här innan, så har vi deras sovrum. Det är samma sak här, jag har inga liksom tavlor och sånt, utan att
Det tänker jag att vi kommer liksom placera sen. Det är likadant typ i hallen, precis. För som den här så har Briel gjort en abstrakt målning. Okej, du måste verkligen sticka till skolan. Du är typ sen. Du är inte sen annars. Du är inte sen annars. Du är 20 minuter sen. 40 minuter sen. Spring till skolan. Okej. Så i alla fall. Så att alla liksom gör sitt på morgonen. Och sen så får vi hoppa till... Kinsley kom hem från skolan helt enkelt. Kinsley är hemma och hon tog en liten snabb nap efter skolan. Så... Salim har även kommit hem och jag tror att även Briel kommer hem snart. Så då tänker jag som sagt att vi kommer se till att de åker iväg en stund. Så att Salim kan komma in och ta disken från i morse och typ städa undan lite sånt där. Så att han kommer in i sina jobbkläder och verkar som att han haft en helt okej dag. Han liksom är inte jättelångt från en befordran. Han behöver skriva lite böcker och sånt. Men han har ändå gjort det där, liksom att han har nått 3 i författning. Så jag tänker att Briel, eller Kinsley, kommer nog liksom klara av en del av sina läxor innan. Jag tänker att Salim kanske till och med kommer in och pratar lite grann med henne. Han är rätt mycket så att han håller sig lite på avstånd, typ så att han respekterar verkligen Kinsley, typ så här. Han försöker inte komma in och vara liksom hennes pappa eller någonting, utan att han kommer in och liksom ofta typ så här typ berömmer henne, pratar typ så här, idéer och sånt. Det är liksom den typ han försöker hitta det han typ är har gemensamt med henne. Så i alla fall. Så vi ska så vi väntar på att Briel kommer hem och vad ska vi se vad som ringer. Okej, nu ska vi se. Okej, så vi har pengar, så jag tänker att vi kommer ge Simdalarna. Hoppas på att vi får pengar snart. För att vi samlar ändå till... Liksom, jag hoppas att när du investerar där att du får pengar. För att, min tanke är som sagt att de kommer skaffa ett hus senare. Vi ska se, just det. Vi har fått post, så gå ut och hämta den. Aha, du kommer in och gör målning, Felix. Okej. Okej, så kolla och sen ska vi se om han kanske kan typ så här skriva in sig på universitetet. Men vi ska se, jag tror att Briel kanske har lite post från att hon hämtade det igår. Så jag gillar ändå liksom så här kontakten med typ så att Kinsley får på ett sätt en pappa, men samtidigt så är Salim inte liksom så här, han har aldrig varit en pappa innan, så att han vet inte riktigt hur. Men han är ändå vuxen, han har ändå liksom levt del år liksom från in i det vuxna. Samtidigt så känner jag liksom så att han vill ändå ha en familj också, så att han har liksom ändå de egenskaperna lite grann så. Vi ska se. Okej, så kan vi ge den här. Okej, vi får ge någon så här. Jag tror inte du kan ge det som en present. Så låt oss se om vi kan läsa. Så jag tror att jag ansökte om typ ett stipendium som han kunde få. Så vi ska se om han fick det. Inte för att han liksom egentligen behöver pengarna, men att ett stipendium är alltid ett stipendium liksom. Så låt oss se, så kanske vi kan skriva in. Låt oss se om vi kan skriva in honom på universitetet och sen så väljer vi att vi åker iväg. Så skriv in vid universitetet. Så jag vet inte riktigt vilket universitet, alltså jag brukar nästan alltid ha att mina simmar går på det här liksom gamla historiska liksom med, istället för Foxbury, men jag vet inte, så att vi ska se lite vilken är det som gör att han kan. Där har vi administratör. Vilken är det som gör att han kan vara... är det psykologi? Professor, psykologi. Så han kommer alltså öka inom karisma, logik och forskning och debatt. Så jag tänker att jag kommer genom 2 kurser. För jag tänker att jag kommer inte stressa det, för att jag kommer försöka få honom att kunna jobba samtidigt. Okej, så han fick stipendium så att han kommer... inte behöver betala någonting, vilket är väldigt bra. Så han har nu 2 kurser där han har forskning och debatt. Och både forskning och debatt. Han ska lämna en uppsats och presentation.
Okej, så vi ska se vart vi kan placera den här. Frågan är om man bara kan placera den typ... För jag vill inte typ säga att han sätter ut den kanske i vardagsrummet. Kanske vi bara får placera typ där så länge. Något sånt. Okej. Hur som helst, vi öppnar den här och låt oss åka iväg med familjen. Klockan är 8 på kvällen. Bara lite grann för att typ så att jag tänker att Kinsley ska jobba lite grann och de andra följer då med bara för att kunna sitta och ta fika och liksom såna här saker. Så det jag brukar göra är i Burlington Bay tror jag. Nej, det är i Windenburg kanske. Vi ska se om jag hittar det. Jag vet inte om det är detta, men vi kanske åker till den ändå. Hon kanske så här jobbar lite extra på olika kaféer. Jag har nyligen laddat ner ett mod som gör att att olika kvarter och olika världar har olika språk. Och jag håller precis på att testa det lite grann. Så att så vi får se lite om hur vi tycker. För att det blir lite förvirrande när man åker till olika platser. Och så kan de inte kommunicera med varandra. Men jag tycker det är lite intressant mod. Som gör att där du bor, det språket kan du. Ska du någon annanstans, typ ska du till stranden, till Solani eller till liksom så... Här har de... Okej, så han bytte inte. Men de har i alla fall bytt om till andra kläder. Låt oss byta att han även också tar på lite andra kläder. Så jag gillar verkligen den här ponchon hon har. Okej, så jag vet inte varför det taggar lite när jag alltid... och sen så har vi Brielles outfit. Och även... Åh, kolla på dem! Okej, så låt oss gå in. Så här har vi ett café. Kinsley, du kan direkt gå och... varför kan vi inte bemanna? Jo nu, bemanna den. Så gå in och jobba lite grann. Så att jag tror att till exempel, så här till exempel, de är rätt ovänner. Så att för välja här så ser ni att jag måste välja att få hjälp för att prata hennes språk eller försöka prata. Och du kan få, de blir väldigt de blir inte goda vänner ifall de inte förstår varandra. Okej, så hon bemanna, okej, han gick och beställde. Ja, okej, så ni ser. Så hon tjänar ju faktiskt pengar. Jag vet inte om detta är ett mod eller om det är allmänt. Att när hon i alla fall bemannade så kommer alla komma och beställa. Hon tjänar pengar. Så att vi har tyckt att det är väldigt kul att att kunna liksom att komma hit och hon då tjänar sina pengar. Och jag vet inte, det känns någonting som typ en tonåring kanske skulle jobba lite extra. Samtidigt så... Okej, hon går över på att flirta. Samtidigt som då Salim har kunnat typ så här åka hit. Jag har tänkt köpa honom en liten laptop faktiskt. Så att han kan sitta och skriva böcker. Nu kan han ju också plugga. Så att han kan liksom vara i närhet. För jag gillar att kunna ta med hela familjen, ni vet. Så att så han sitter här och äter lite fika. Och har precis skrivit in sig på universitetet. Jag kan verkligen se honom, eller var jag, som verkligen kan se honom som professor. Som ska liksom lära ut om manus, hjälpa sina liksom studenter. Samtidigt som Brielle, hon jobbar ju då inom... liksom, hon är löntagare och hon jobbar kontorsnestor. Så hon gillar också att komma hit och prata med folk. Eller försöka prata med folk. Men så att hon sitter ju liksom, och hennes passion är ju då liksom att hon vill liksom måla massa böcker. Hon vill rita massa målningar för att liksom allmänt hon vill pryda sitt hem liksom med sina egna målningar. Varför är du flörtig mot henne? Okej, så att, som ni ser här är ju liksom att du kan liksom fråga om hjälp om att prata detta språket. Jag vet inte om jag kommer kvar det eller inte, men vi får se. Kinsley har fullt upp med sitt jobb här. Att liksom, okej, Salim kommer och beställer igen. Vad ska du ha nu? Du fikade precis. Vad ska du ha nu? Beställ dryck, okej. Så jag gillar verkligen hur hon står här och liksom jobbar. Tjänar lite pengar. Hon får 96 kronor här och där. Och liksom hon får ändå se folket. Så jag tänker att, okej. Låt oss se. Åh, du skulle kunna gå ut och göra dig en liten
Typ, jag skulle tänka att du skulle göra en liten målning så du behöver inte stå hela kvällen. Perfekt att typ stå och måla här. Hur fint. Okej, okay, du kan komma ut och kasta ett mynt. Kanske börja även liksom göra lite en av dina hemuppgifter. Klockan börjar bli rätt mycket så snart dags att be oss hem. Han kastar lite mynt och önskar sig liksom lycka för sin familj och för att hans studier ska bli bra helt enkelt. Så han sätter sig här. Alltså jag gillar verkligen Winneburg. Att han liksom, eller typ hela det här liksom, själva liksom utseendet av det. Det ser lite typ så här, vad ska man säga, typ det blandar jag typ franskt men ändå typ så här, är det det som känns mest typ likt typ Sverige skulle jag säga, med typ vädret och alla träd och såna saker, så jag vet inte, jag gillar verkligen att spela med den här familjen och liksom bara låta dem vara som de är och ha sina mål, och jag har verkligen gillat nu att typ så här, att jag spelar då med liksom livslängden. Liksom att jag stängt av det. Annars brukar jag spela på lång livslängd, men jag stängt av det åldrandet. Att låta dem få liksom göra sina saker utan känna stress av att de kommer åldras upp. Jag har märkt att jag typ så här, jag fastnar mer för familjerna när jag låter dem liksom få ta sin tid till alla grejer. Man känner inte samma stress helt enkelt. Så hon målade lite målning i alla fall så att hon blev klar med den. Jag tänker att gå bort och prata lite med Salim. Så tänker jag att vi strax ska be oss hemåt. Okej, okay, Kinsley, du behöver inte jobba klart. Du kan göra när du lämnar dina läxor hemma. Så jag tänker att kom bort hit och också säg liksom att du har jobbat klart. Sen så... Vem pratar du med? Vem pratar du med? Liberty och Salim, okej. Okay. Okej, jag vet inte. Okej. Kan vi alla samlas här? Bara samlas här vid fontänen. Även Kinsley kanske slänger i litet mynt. Hon tar efter mycket efter Salim ändå. Okej, så hon blir glad av det. Och så tänker jag att vi ber oss hemåt. Klockan är ändå typ 12. Så att, men när hon väl jobbar så är de ute lite sent. Jag gillar hur liksom hela familjen supportar, inte för att de är där för att övervaka henne, utan bara att jag tänker att i mitt huvud så tänker jag att Kinsley liksom har fått jobb där på grund av att Salim och Brielle har varit där mycket, typ de som målar, de dricker mycket kaffe och sådana saker. Så jag tänker att ändå klockan är mycket, så tänker jag ändå att Brielle och Salim skulle titta på lite typ så här. Titta på en liten film innan kvällsdags. Var klar är din... Och du gör klart dina läxor. Det blir lite sena kvällar nu. Inte bra. Okej, så sätt dig och kolla på liksom filmen. Och innan ni ska lägga er. Okej, varför tittar ni inte filmen? Okej, så låt oss försöka igen. Ta, kanske släng ur av från era... vinterkläder. Okej, så jag vet inte varför inte du tittar. Okej, så att ni behöver inte ha era vinterkläder inne. Och ska vi se. Så vi slänger på lite bekvämare kläder. Och du håller på att städa. Städmani. Jag visste inte att hon kunde ha det. Okej. Blir du klar? Nej, gör klart dina läxor. Så byt dem. Så i alla fall. Så... Hon är för obekväm. Okej. Ja, jag tror att Kinsley är ordentlig, så hon vill ha väldigt rent efter, liksom, runt sig. Så jag tror hon kommer behöva typ städa undan detta innan hon gör sina läxor. Klockan är 1:30. Vilket inte är bra. Så jag tänker att gå och ta lite myspis, lägga sedan. Du gör klart dina läxor. Så jag tänker i alla fall att jag kommer avsluta det här. Så jag hoppas ni liksom har gillat att träffa på min lilla familjaspelare, och om ni vill att jag fortsätter uppdatera framöver så ni får följa lite grann, så skriv gärna det i kommentarerna, ge gärna en like om ni gillade videon, och jag vet att det har varit lite rörigt med videos och sådana saker, men just nu har jag liksom bara velat typ testa mig fram vad jag gillar att spela, ni vet. Hitta ett nytt spelsätt där jag fastnar i familjen, där jag tycker om dem, som man inte tröttnar.
Och jag märkte att det jag gillar mest, det är att bygga just de här stories. Liksom för att när jag bygger upp en story så tycker jag det är roligare att spela i familjen. Vilket gör också att jag tror att ni märker att jag blir mer engagerad i familjerna. Och jag hoppas att ni tycker om att kolla på det. Och som sagt, så tills nästa video, om det blir denna familjen igen eller vad det blir, så på nya fall ha det jättebra. Så hörs vi då. Ha det bra.